Då går vi vidare till nästa del i min inspelning om OBS Studio. Och jag har pratat då om hur vi laddar ner programvaran och installerar den och sen hur vi bygger vår första så kallade scen. Jag pratade också om att det kan vara bra att skapa olika scensamlingar beroende på om vi vill använda, jag ska släcka den här för det ser lite dumt ut när jag är i bild på två ställen, om jag vill använda kanske olika scenuppsättningar beroende på vad det är jag ska spela in för någonting. Så i den förra inspelningen så pratade jag mest om det här, källor. Och nu tänker jag att vi ska prata lite grann om den här delen utav fönstret, den som heter scener. Och som ni ser nu så har jag bara en scen. Och det är då, en scen är uppsättningen av källor kan man säga. Det kan ju vara så att jag vill ha ytterligare en scen där jag har en annan uppsättning källor så att jag slipper ha alla källor i samma scen. Jag kan ju såklart då trycka på plustecknet här och skapa scen 2 kan den heta och då blir det en helt tom sån här scen. Det kanske är så att jag vill ha med mig vissa delar av en redan befintlig scen. Då kanske jag tänker så här att, ja men okej, jag är rätt nöjd med att jag har loggan här på rätt plats och jag är rätt nöjd med att jag har min alternativa bakgrund här och så. Så att jag gör en kopia på en redan befintlig scen. Då kan man högerklicka och trycka på duplicera. Så skapas det då ytterligare en scen med exakt samma källor. Kan jag ta bort min tomma scen här. Så då har jag, ja, det är lite tokigt med namnen på scenerna här. Det får vi leva med. Då har jag två exakt likadana uppsättningar. Men det känns ju lite onödigt. Så att vi tänker oss att jag vill ha en startscen. Vi kan göra så att vi namnger den här scenen start. Och den tänker jag liksom att den ska ligga när jag börjar min inspelning. Och på den kanske jag bara vill ha min kamera och loggan. Kan vara lite trevligt. Då kan jag ta bort, nu gjorde jag en kopia här. Då kan jag ta bort den här källan som jag inte vill ha då. Till exempel bildskärmskällan här. Kan jag ta bort. Och sen så, ja, de andra kan ju ligga kvar. Det här ser lite tråkigt ut. I min förra film så anpassade jag ju kameran då till att den skulle ligga lite grann här ute i kanten bredvid min bildskärmskälla. Men nu kanske jag när jag säger hej och välkomna till inspelningen bara vill. Jag tänker att det enda som ska synas det är jag i bild här. Då kan jag antingen så kan jag håller in Alt-tangenten och sen så som jag pratade om så beskär jag då den här källan så drar jag ut den tills ni ser att den är grön. Lite grön. Man kanske ser det i inspelningen, jag hoppas det i alla fall. Ni ser att den kant jag drar i här är grönmarkerad när den är beskuren och sen när jag har dragit den hela vägen ut så blir den röd. Så här är den så långt. Det här är så stort. Det här är full. Jag tappar orden. Ni fattar precis vad jag menar. Sen kan jag då dra. Trycker jag upp i hörnet, nu håller jag inte in Alt-tangenten och då så ändrar jag storlek på den. Jag kanske tycker att det räcker så här någonting. Hej och välkomna till dagens lektion i privatjuridik. Så kan det vara. Jag pratade innan också om att man kan ändra storleken genom att man högerklickar på källan och väljer omvandla och så anpassa storlek till skärmen så ser ni att då blev den i hel skärm här. Ja, vet inte om det blev så bra den här gången. Utan jag kanske var nöjd med att den var, oj, här får man ju tänka lite grann på proportionerna. Blev inte supersnyggt just nu. Så kanske. Jag kanske var nöjd med att den inte var i hel skärm utan lite grann så här. Då har jag min startscen och sen när jag sagt hej och välkomna så kanske jag vill gå in i, ja det här är det vi ska jobba med idag.
Då vill jag ju fortfarande synas i bilden. Då ser ni att då ligger jag kvar. Här är min startscen. Då syns jag i helbild. Och sen så när jag börjar min lektion eller vad det är, så kommer jag in i det här fönstret. I den här scenen. Bra. Här kan man ju då planera sin inspelning i förväg. Och man ska inte överarbeta det här. Jag brukar säga att den bästa eller den sämsta inspelningen är ju den som inte blir av. Man behöver inte krångla till det. Det allra enklaste sättet att spela in skärmar på det är ju att använda andra typer av skärminspelningsverktyg, typ Screencast-O-Matic som jag har pratat om tidigare. Det här är ju lite mer avancerat för att man tycker att det är lite roligt att experimentera lite grann och vill göra lite snyggare inspelningar kanske. Och då kan det ju vara läge att också fundera lite grann på att man kanske ska använda lite mer funktioner än att bara spela in skärmen och sig själv. För ska man bara spela in skärmen och sig själv så kanske man lika gärna kan använda ett enklare, typ Screencast-O-Matic eller något annat. Så jag tycker väl att det är lite småtrevligt att man kanske gör en uppsättning scener som gäller för mina vanliga lektionsinspelningar. Jag kanske börjar alla mina lektionsinspelningar i det här läget och då är det lika bra att jag skapar en scen för det. Nästa moment i mina lektionsinspelningar kanske nästan alltid är den här uppsättningen och då gör jag en scen för det. Sen kan det vara så att jag har en tredje, när jag pratar lite grann om den här programvaran som en studioprogramvara i ett annat tillfälle, så kommer jag kanske också då ha flera olika kameror på olika platser och då kan jag ha en scen för de olika rent fysiska platserna i den inspelningsmiljö jag befinner mig i. Så att jag kan växla på ett smidigt sätt mellan olika delar av rummet jag befinner mig i helt enkelt. Det var lite kort om varför det kan vara bra att skapa olika scener.